Över 1 miljon, så många har besökt ABBA Voyage, showen i London där ju ABBA återuppstod på scen, eller återuppstår i form av hologram. Och den hade premiär för bra precis ett år sedan. Imorgon är det också på dagen 10 år sedan ABBA-museet öppnade i Stockholm. Och det här firas med en ny utställning som har fokus på just Voyage. Om detta dundrande äventyr ska vi nu tala om med Ludvig Andersson, producent och en av hjärnorna bakom showen. Välkommen! Tack så mycket. Du är en av de som förvaltar ABBAs historia, kan man säga, på massor med olika sätt. Ja, eller förstör den. Eller förstör. Känner du pressen eller? Nej, jag känner ingen press. Det är som det är. Jag har alltid hållit på med den här typen av grejer. Eller det är liksom ingen... Det känns helt naturligt för mig att arbeta med det här. Men alltså ABBA The Voyage, 1 miljon besökare. Du arbetade i 6 år med den här föreställningen då, som producent innan den hade premiär. Hur lättad är du idag när du ser att den flyger och att människor kommer dit och har kul? Och... Det är konstigt det där, för att det går liksom inte att... Det går inte att omfatta riktigt. Jag kan ju se så vad roligt, det har kommit 1 miljon besökare och alla verkar glada. Och jag kan nog känna att det troligen vore tråkigt om det vore tvärtom. Om ingen kom och alla som kom hatade det. Men i övrigt så går det liksom inte att... Det går inte att ta in riktigt. Men det som går att ta in är att vi liksom lyckades göra det överhuvudtaget. Och att vi som var inblandade och gjorde det själva tyckte att det blev bra. Och att uppenbarligen så tycker även en publik det. Det är ju det roligaste. Sen att det liksom blir till siffror av alltihopa, det går liksom inte riktigt att omsätta. Ja, lite kul ändå, eller? Ja, absolut. Jag försöker inte vara... nej, det är klart. Okej, ja, det är kul. Din pappa heter Benny Andersson, Ja. och abborna själva var ju med liksom, och i det här projektet i allra högsta grad också. Hur ser liksom maktbalansen ut där mellan dig som producent och liksom de här som äger då ABBA och upplevelsen av det? Tack. Och dessutom att han är pappa. Ja, tack för den frågan. Den ser väl ut så att producenten bestämmer. Därför att producenten, eller i det här fallet producenterna, är de som är på plats varje dag hela tiden. Så att automatiskt blir det ju då så att det dagliga arbetet kontrolleras av de som är där. I det här fallet så är det ju, som du säger i allra högsta grad, det är ju ABBAs show. Och en del i att det har gått bra tror jag är att de har varit så pass inblandade att publiken känner det. Man uppfattar när man är i vår arena i östra London att det här är inte liksom ett projekt skapat av något multinationellt företag som har liksom kopierat någonting och hittat på något, utan det här är Abbas grej. Det här är vad Abba vill göra idag. Och det är klart att det är Abba som bestämmer. Det är alltid Abba som bestämmer. För det är deras musik, deras show. Du har också producerat film, du har en egen musikkarriär som är lite vilande just nu, så att säga. Hur kommer det sig att du då går in och arbetar med att förvalta farsans arv? Det finns lite olika svar på det. Dels för att jag vill nog inte att någon annan ska göra det. Och dels för att jag råkar vara där. Vi bokstavligen arbetar på samma plats, pappa och jag. Vi sitter i samma byggnad. Och då dyker det upp något sånt här. Och det börjar ju inte med att någon kommer och säger ska vi göra världens största grej som tar 7 år och är omöjligt. Utan det börjar ju med att det kommer någon och säger så här, jag har någon liten idé här om något. Och då är man i rummet och så pratar man om det och sen så växer det ju bara. Och det blir snöbollseffekt och så man är som grodan i det kokande vattnet. Eller det finns någon trevligare metafor där som är liksom det är en positiv variant av grodan i det kokande vattnet. Men att liksom producera en sån här show kräver ju nästan att man älskar musiken och konceptet någonstans. Gör du det? Ja, det gör jag väl. Men framförallt så älskar jag arbetet. Att tillsammans med andra i en grupp hitta på något som inte finns. Och den där gruppen växer och man blir fler och fler.
Och man sitter ju bara så här som du gör nu och liksom pratar och hittar på. Kan vi göra så här eller kan vi göra så här? Och så blir man som en familj under en kort intensiv period. Och det finns någonting otroligt magiskt i det. Och Men har du topp 3 ABBA-låtar som ändå är så här go-to som du kan plocka fram ibland? Eller är det bara ett tonårsrevolt? Nej, ingen tonårsrevolt tyvärr. I alla fall inte när det gäller just det. Men jo, jag har några favoriter såklart. Vilka då? Jag tycker The Visitors är bra och jag tycker Winner Takes It All är bra och jag tycker The Day Before You Came är väldigt bra. The Day Before You Left är det väl ändå? Eller? Nej. The Day Before You Came, så är det ja. Just det. Ja, den är fan, det är på Hoppas jag. på Annars blir det så himla Visitors-plattan. pinsamt. Ja, det är jättejobbigt att jag sitter också och försöker rätta. Nej, det får du så dig, gärna Lars. göra. Jag önskar att du har rätt så att vi kan skratta åt det här i efterhand. Ja, men vad är det som gör att den här liksom, musiken ändå lever kvar, tror du? Ja, det är omöjligt att säga. Men det är väl någon kombination som allt av rätt plats, rätt tidpunkt. Fridas och Agnetas stämsång, musik och text. Och liksom, jag vet inte. Det gick bra helt enkelt. Och konstigt nog fortsätter att göra det. Det här hade ju mycket väl kunnat vara liksom slutet. Nu blev det inte det, utan det blev ju en fortsättning på något sätt. Hur nervös var du på premiären? Så här? Premiären var okej, för att då visste vi hade gjort vi hade haft previews, som det heter, repetitioner med publik under en vecka. Och den första av dem var jag nervös, för det var första gången som vi bjöd in någon annan än oss själva för att se det här. Och fram till den punkten hade vi ingen aning om. Vi tyckte att det var bra, men vi hade ingen aning om hur en publik skulle tycka det. Men de tyckte det. Så att jag hade sett hur publiken reagerade under hela veckan innan. Så jag var inte så nervös för det. Jag var mer nervös för att allt skulle paja. Eller liksom. Plus att alla ens kompisar var där. Det var ju som dessutom att liksom organisera ett bröllop samtidigt. Så det var lite mycket den dagen. Men det var en bra dag. En av de bättre dagarna i livet, kan man väl säga. En bra dag. Har det någonsin varit en belastning att vara barn till en världskändis? Jag tror inte det. Och jag har liksom inget att jämföra med. Och jag är Du är trött på frågan? Nej, nej, det är jag inte. Och det finns mycket intressant säkert att säga om det som vi inte har tid med nu. Men jag menar, jag är 41 år gammal, jag har 3 egna barn, jag har jobbat hela livet. Det liksom går inte att... Jag har haft det väldigt bra. Och man kan väl säga att det finns flera aspekter. Orättvisan i privilegier och så vidare. Vi lämnar det helt enkelt. Men man kan säga att pappa och jag har det väldigt bra tillsammans. Och det är avgörande för att alla relationer, antar jag. Och vad roligt att du kom ut och berättade om The Voyage och arbetat med det också. Tack för att jag fick komma.